Hej Emanuel, vad kul att du tog dig tid att svara på min video och mina påståenden. Jag håller med dig, det är mycket information som cirkulerar där ute och det är svårt att sålla i informationen. Jag tänkte att jag copy-paste. Jag gör som du, jag svarar på dina påståenden så här. Jag tänker att vi kanske kan ta en diskussion tillsammans någon gång. Det hade varit intressant. Säga ska också att tycker du gör ett jättejobb med att ta fram statistik och rapporter och beskriva det på ett bra sätt. Och min slutsats efter att ha lyssnat på dig och även läst vad du har skrivit på din blogg är att vi tänker ganska lika, men vi drar lite olika slutsatser. Så du började ju videon med att förtydliga det här om villkorligt godkännande och bekräftade alltså att det är villkorligt godkänt. Det är inte godkänt i den bemärkelsen. Och du förklarar lite också vad det innebär och så vidare då. Men det som jag tycker att du missar är att det som innebär med ett villkorligt godkännande bland annat är ju att det finns ju inga långtidsstudier på det här läkemedlet. Och att det inte finns några långtidsstudier är ju logiskt, eller hur? Men det är problematiskt när man inför till exempel ett vaccinpass. För att man vet egentligen inte riktigt vad, om det blir några långtidseffekter, eller hur ska jag uttrycka mig? Om det blir, och i sådana fall vad de är. Och jag tycker att man bör ta mer hänsyn till att det här har tagits fram så pass fort som det har gjort. Att man då i det sätter den här pressen på folk att ta de här preparaten. Och jag tycker, du hävdar att vi har blivit informerade om det. Jag hävdar inte riktigt det. Jag tycker att media är väldigt duktiga på att rapportera kring allt vad har med covid att göra. Men jag tycker att det här har rapporterats eller informerat dåligt om. Och sen så vill du tydligt göra skillnad på inrapporterade biverkningar och faktiska biverkningar. Och det köper jag. Det är skillnad såklart. De inrapporterade biverkningarna har ju inte ännu fastställs att de är faktiska biverkningar. Man har bara handlagt 15% tror jag. Så det är jag med dig på. Men vad jag inte är med dig på är att det känns ändå som att du förminskar det faktum att det är otroligt mycket inrapporterade biverkningar som har kommit in. Och jag tycker att man bör ta hänsyn till det. Man bör handlägga de här innan man till exempel inför vaccinpass. Och du säger att vi har uppmuntrats att skicka in biverkningsanmälningar. Ni som lyssnar på det här nu, gå till dig själv och fråga dig själv om du känner det, att du har blivit uppmuntrad och informerad om att biverkningarna ska rapporteras in. För att jag vill fortfarande hävda att det också har varit dålig information om att det är viktigt att rapportera in sina biverkningar. Och sen tycker jag det är problematiskt att bara 15% har handläggits. Man bör handlägga mer tycker jag innan man inför sådana här hårda restriktioner med vaccinpass. Sen instämmer du på att det är de gamla som dör. Så där är vi också överens. Men du säger i nästa mening att vi vaccinerar oss för vårdens skull. Och så säger du att det är onödigt om unga friska människor tar onödig plats i vården. Men unga friska hamnar ju inte på IVA. För att då skulle vi se det i statistiken i svenska intensivvårdsregistret. Då skulle vi se att det ligger flera eller en massa ovaccinerade unga människor på IVA. Och det gör det inte.
Så att jag återigen vill ändå påstå att det hade varit lika rimligt att bara vaccinera riskgrupper och hålla sig där. Och du kommer in lite på så här att ja, men man ska vaccinera sig för att minska smittspridning. Men Folkhälsomyndigheten har ju uttryckt att vaccinerad kan smitta. Det är bara att titta på den här sammankomsten i Norge. Jag är osäker på exakt vad det var de gjorde, men alla var ju fullvaccinerade. Och alla, eller många i alla fall, blev smittade. Så det är ett direkt bevis på att även fast i ett slutet sällskap där alla är fullvaccinerade så kan de smitta varandra. Så den här diskussionen kring smittspridning. Ja, för du säger att mitt påstående är ju att vaccinerad kan smitta i lika hög grad. Och du menar att det är oklart. Och jag kanske kan enas med dig att det är oklart, för det finns studier som säger både och. Det finns dock fler studier som säger att vaccinerad och ovaccinerad smittar lika mycket. Men det finns studier som, ja, som du uttrycker dig. Till exempel Folkhälsomyndigheten har ju tagit fram en studie som pekar mot att man smittar mindre som vaccinerad. Men det är fortfarande lite luddigt och jag tycker återigen att det inte befogar vaccinpassen. Och vad var det mer vi pratade om? Ja, sen var du inne på överdödligheten. Och den ser vi nog lite olika på. Du jämför lite månadsvis och årsvis och så vidare. Och jag tycker att det blir lite missvisande. Du påtalar själv att vi har en underdödlighet 2019. Vilket jag tycker man bör ta större hänsyn till när man i sådana fall jämför månadsvis som du gör. Men om man gör den här jämförelsen som jag har gjort, där jag tar fram en procentsats på ungefär hur många som dör varje år, så hävdar jag fortfarande att det skulle syns mer. En pandemi som har i media speglat en verklighet som där det är väldigt många som dör och så där, hamnar på IVA. Men det borde speglats mer, är min personliga uppfattning. Och sen så bekräftar du att majoriteten av de som dör nu är fullvaccinerade. Och igen bekräftar du att det är de gamla, alltså därmed att det är de gamla som dör av viruset. Som i sin tur lite bekräftar vad jag menar, att vi bara behöver vaccinera riskgruppen. Vi behöver inte vaccinera unga, friska människor om man inte själv gärna vill. Det bekräftar också vaccinets ineffektivitet. Och så jämför du med andra vaccin att ja, men man behöver ta liksom lite påfyllnadsdoser regelbundet. Ja, men jag vet inget annat vaccin som man behöver fylla på efter 5 månader. Alltså det brukar vara år emellan påfyllnadsdoser. För säga ska ju att vi har ju redan tagit 2 doser. Så vi har ju redan tagit 1 påfyllnadsdos. Nu ska vi igen ganska snart ta en 3:e påfyllnadsdos. Och jag menar på att jag känner inte till något annat vaccin som har så dålig eller så kort varaktighet. Sen säger du att det är högre risk att dö eller hamna på IVA som ovaccinerad. Men återigen så är det äldre sköra. Alltså återigen så är det inte unga friska. Det vill säga, men vi hade sett de här unga, friska, ovaccinerade människorna hade vi sett i statistiken över inlagda på IVA. Och de finns inte där, eller är väldigt få. Det är undantag snarare än regel. Och sen bekräftar du att naturlig immunitet är bättre än vaccinskydd. Så där tycker vi också lika. Men
Då återigen så kommer vi tillbaka till det så här. Varför låter vi inte den som är under 70 år och som är frisk helt utan påtryckningar få välja att man kanske hellre då tar en genomgången infektion framför de här, i min värld, något obeprövade injektionerna utan att bli dömd eller utan att bli utpekad som omoralisk. Den som vill ta vaccinet ska ju självklart göra det. Jag menar bara att man måste få lov att välja själv, och jag tycker att det är en onödig och obegrundad press från Folkhälsomyndigheten. Om vi återgår till det här med att naturlig immunitet skyddar bättre än vaccinskydd, så kommer du ändå till en slutsats. Ja, men så här. Precis, du säger så här, precis som med vaccinet så minskar skyddet av naturlig immunitet, säger du. Men samtliga studier som är gjorda på de här vaccinerna visar att de skyddar i ungefär 3-6 månader. Något märke som vi inte använder i Sverige, tror jag, låg på upp mot 7-9 månader. Naturlig T- och B-cellsimmunitet varar upp till 70 år, ibland livslångt. Så att, även om du säger att precis som vaccinet minskar skyddet av naturlig immunitet, så det är ju liksom, går ju inte ens att jämföra hur pass mycket bättre och mer långvarigt naturlig immunitet är. Och sen säger du i nästa mening att du får ett starkare skydd med vaccin. Det här låter för mig som Folkhälsomyndighetens meningar. Och jag förstår inte hur du kan få ett starkare skydd. Alltså tänk på den själv. Om det bästa skyddet är naturlig immunitet. Och det skyddar ibland livslångt. Och det sämre skyddet är vaccinskyddet. Och det skyddar i ett par månader. Hur kan skyddet förstärkas av vaccin? Ja, så att, som sagt, vi tänker lite lika och vi kommer fram till samma saker, men vi drar olika slutsatser. Jag säger inte att mina är rätt. Jag säger varken det ena eller andra, men jag säger hur jag ser på saken. Jag tycker att det har varit jätteintressant att ta en diskussion, du och jag, och se om vi kommer fram till något bra. Det sista du säger i videon är det här med censuren. Alltså avtalen. Och att de är censurerade, då säger du att det är de inte. Och att det är ett falskt påstående. Avtalet är på 104 sidor. De enda sidorna som inte är censurerade, bortsett från innehållsförteckningen, det är sida 8, sida 29, sida 46 och 47 och sida 51-57. Övriga sidor är på ett eller annat sätt censurerat. Vissa sidor är det liksom bara några meningar här och där. Vissa sidor är det hela sidor. Så där återigen så drar vi lite olika slutsatser. Och jag förstår inte hur ett avtal på 104 sidor bara kan ha så få sidor som är okej då för befolkning och oss dödliga att ta del av. Speciellt när EU gick ut med ett uttalande om att de tycker att det är dags att se över obligatorisk vaccinering, alltså det vill säga vaccintvång. Jag kan bara gå till mig själv. Jag hade velat läsa de här avtalen från punkt till pricka om jag ska överhuvudtaget ens överväga tanken att gå med på en sådan odemokratisk grej som vaccintvång. Men bara för att sammanfatta det här lite nu, så kvarstår ändå mina frågor. För att om vi är överens om att ett, det är de gamla och sköra som dör och eller behöver intensivvård, varför vaccinerar vi inte bara dem då? Två, det är oklart om du smittar mer eller mindre som vaccinerad jämfört med ovaccinerad. Varför inför vi vaccinpass då? Och tre, det har kommit in rekordmånga biverkningsanmälningar eller rapporter
som inte är handlagna än. Men varför handlings de inte och varför tar man ändå inte hänsyn till att det är så pass många biverkningsrapporter som har kommit in? Jag tycker att man borde handlägga dem innan man inför vaccinpass. Och jag tycker att Folkhälsomyndigheten sätter en orimlig press på den enskilda individen att den bör vaccinera sig på den här bristande ändå informationen som vi har. Så att, ja, som sagt, vi tänker lika men vi drar olika slutsatser. Och vill du så tar jag jättegärna en diskussion där vi kan, eller en debatt kanske, där vi kan bolla det här lite fram och tillbaka. Det hade varit jätteintressant. Men tack så länge. Hej.